Det blev ju superjämnt. Det var den tionde idolfinalen som gick av stapeln. Och det blev grymt jämnt. Två jättebra sångerskor. Men Lisa drog till slut det längsta strået. God morgon och varmt välkommen. God morgon, tack så jättemycket. Och tack för att du bjöd på vinnarlåten igen. Ja, det är ingen fara. Jag förstår, sen natt blir det förstås, eller hur? Jag har sovit i en och en halv timme. Det är nu det hårda var jobbet börjar, ja. Vad är det man säger? Men du, alltså jag tyckte det när jag tittade på dig igår, det är ju, och man har följt det lite grann också. Man blir ju så rörd tycker jag, för du har ju berättat ganska öppet liksom också om du har brottats med osäkerhet och blygsel i livet och sådär. Och så står du på Globens scen och det är fan med fullsatt och du sätter rakt av. Hur känns det? Ja, alltså jag har tänkt så mycket på hur det känns allt det här. Men jag får inte fram några ord för jag är helt mållös över hela den här resan. Det har varit helt fantastiskt och det är så himla skönt att jag vågar släppa nu på Nu är det slut med det där blygsel och osäkerhet. Nu har du bevisat en gång för alla vad det som gäller. Ja, men nu känner jag att jag kan liksom gå vidare. Du, ska vi ta en selfie du? Ja, vi gör det bara så här. Den, härligt, där satt den. Du, vi måste ju ta och titta på den första audition också. Och se hur det ser ut då. Gud. Vi gör det va? Det gör vi. See, mama knows best when, yes, I feel down. To bring me up and always keep my feet on solid ground. Wow. Ja, men lägg av! Tack så mycket. Lägg av. Ja, men herre min Jesus. Jag kan säga att det är sällan man ser någon i din ålder som kommer in och vet hur man ett gör en audition, två har utstrålning och behärskar tekniken i rösten. Det är väldigt amerikanskt. And I love it. Det är en tjej med potential att bli en ung Mariah Carey. Det är fantastiskt. Tack så jättemycket. Du är det bästa hittills i Stockholm. Tack så jättemycket. Ja, häftigt. Wow, shit! Ja, fantastiskt. Ja. Du, hur tycker du själv? Nu är det är ju, man befinner sig ju i en tryckkokare kan jag tänka mig under de här månaderna. Men när du ser det och när du tänker på det som hände igår, hur tycker du att det, hur har du förändrats under den här tiden? Oj, jag förändrats så himla mycket tycker jag. Jag vågar liksom på något sätt släppa loss och jag vågar vara mig själv. Och jag bryr mig inte så mycket längre om vad andra tycker om mig. Utan jag kör mitt egna race och sen får man liksom ha respekt för mig. Men man behöver liksom inte tycka om mig. Nej. Nej, men jag känner att det viktigaste är att jag mår bra, att jag är nöjd hela tiden. Och att jag gör mitt bästa och gör min grej. Låter fantastiskt och mycket klokt. Bra. Laila Bagge sa ju då att hon har sagt att det här är ju vinnaren, har hon sagt. och jag tänkte på det också. Att stämmer det att när du var 6 år och kollade på Idol? Och så sa du att jag ska vara med i det där programmet någon gång. Ja, alltså, kanske inte när jag var 6 år sa jag att jag ville vara med. Men då stod jag liksom och dansade och sjöng hela tiden och mamma filmade. Så det har ju alltid varit en dröm för mig att liksom uppleva det här som jag gör nu. Ja. Så det var kanske när jag var 8, då sa jag att jag ska söka till Idol. Ja, och så har du gjort det och du gick och vann hela rasket. Men du, det är många som säger, nu börjar det. Från och med nu så ska det spela sin skiva och det är liksom nu. Och hur tänker du på det? Hur ser du på det? Vad vet du så att säga? Ja. Har du sovit en och en halv timme, men vad är nästa steg? Vet du någonting om det? Jag är jättetaggad inför allting som händer nu. Jag ska ju åka spela in idag och imorgon. Och sen så får man ju se hur det blir. Men jag är verkligen hur taggad som helst. Och sen så kommer jag få en turné nästa år. Och det kommer bli sjukt kul. Ja. Verkligen. Det var liksom därför man ville vinna nu, för att få åka runt på sin egna turné. Ja. Du, ge järnet idag då. Jag vet, vi har inte pratat så mycket mer, för jag vet att du behöver spara rösten. Du ska in och sjunga. Men jag tycker du har gjort en dubbel resa på något sätt. Dels vann du det här, men du har också gjort en resa för självförtroendet. Ja. Absolut. Och det är kanske det viktigaste av allt. Ja, det känner jag själv. Ja. Jag mår så mycket bättre nu än vad jag gjorde innan. Ja, det är jättehärligt att ha det här, Lisa. Du är en värdig vinnare. Och lycka till med allting nu. Tack snälla. Ja, Lisa Ajax, alltså vinnaren av Årets Idol, som nu ska vidare och spela in en platta som ni säkert kommer att få höra mycket snart.